Sådär, hej och välkommen till Minecraft som jag spelar med min son Ellis igen. Ska vi gå ner i grottor? Men då ser vi till att vi har med oss trä den här gången. Och så ska vi lämna lite grejer i våra kistor här inne så att vi kan bära saker. Vad sa Ja. Jag ska bygga en kista till bara. Kommer du att sätta dig här, Alice? Vad är det här? Och vi kan göra rött färgämne av de här blommorna. Det är bra att veta, för det är så vi ska göra om vi behöver göra någonting som är vitt till att bli rött, till exempel sängar. Men nu ska vi i alla fall inte göra det, utan nu ska vi. Det var något jag skulle göra en kista till. Så var det. Ja, sen ska vi gå ut. Men vi behöver. Vi får ta med det vi har här. Så måste vi hugga med oss en massa trä. För att. Vi behöver göra en yxa till. Har jag? Nej, tror jag inte att du kommer. Jag tror inte du kommer drömma någon jätteläskig dröm i natt. Ja, men det tror inte jag. Vad är det? Vi gör så här. Kolla här, jag ska visa hur snål jag är nu. Vi ska inte elda med kol här. Vi ska elda med grejer som vi inte använder. Vi ska ta med oss en massa järn innan vi går till. Ja, jag blev rädd. Men du, ska vi fortsätta spela här eller? Okej. Ska bara ta med lite järn så att vi kan bygga bra redskap att ta med oss. Jag tar dem så länge och så bygger vi. Vi kommer ju behöva hackor. Ja, jag gör flera stycken och nu behöver vi en yxa. Vi kommer behöva ha med oss trä. Jag tänker att vi tar med en hacka till. Vad hemskt var den. Brinner länge den där. Den där. Så, jag tror det räcker med dem till att börja med. Och så ska vi ha, vad var det vi skulle ha? En hacka till sa jag va? Så. Och sen tar jag med den. Jag tar med järnet. Och så går vi. Så får vi se till att lösa det på vägen. Kommer du, Ellis? Varför sitter du där nere? Vi ska hitta en grotta. Men jag ska hugga ner lite trä först bara. Ja, ska vi inte gå och leta efter ett nytt ställe då? Vi kan gå åt det här hållet så har vi massa träd att hacka på vägen. Det här träet kommer vi behöva för att bygga verktyg sen. Ja, men vi går väl inte ner där vi var förra gången. Vi tar väl ett nytt ställe, va?
Var det inte typ härifrån vi kom? Nej, det var det inte. Men jag tänker att om vi går mot något berg någonstans. Ser du berget där borta? Om vi går mot det så kanske det finns en grotta i det berget. Vi går mot det berget där borta. Nej, vänta nu. Där är ju vårt torn. Nej, nej, där är vårt hus. Som vi byggde en gång. Om vi går till berget bakom det där huset. Jag bara passa på att ta med mycket trä. För man behöver trä för att bygga. Dels bygga såna här. Ja, dels verktyg och dels facklor och sånt. Så att vi har ljus. Jaha. Vi har en yxa till. Vad sa du? Nej, men vi behöver trä. Så att, alltså, grejen är att om vi lägger tid på att plocka med oss trä nu så behöver vi inte lägga så mycket tid på att gräva oss ut ur grottan sen. Så det är bättre att vi lägger tid på att ta med oss trä så att vi inte fastnar i grottan utan några verktyg. Det berget där borta ser spännande ut, va? Jaha. Ja, det var ner en liten grotta ner till stranden. Ja, just det, här har vi varit. Det är sådana där rör som man gör papper av. De ska jag plocka med mig. Så att vi kan. Men jag vet inte riktigt hur man gör sen. Men. Varför har jag med mig dem? Ja. Ska se. Socker. Hur gör man socker? Sockerrör såklart. Men hur gör man? Ja. Jag vill ju veta hur man gör papper. Vad är det här för flodlandskap? Ja. Ja. Vad är det här för stora berg? En fisk. Väldigt höga berg. Borde finnas någon grotta någonstans här. Man kan ju hugga in sig i berget också, om man vill. Där uppe är det någonting, va? Något gult. Är det en blomma eller är det guld? Plums. Ser du det? Och det är en grotta där också. Ska vi försöka klättra upp dit? Kolla här. Så. Jag ska plocka ut kol här först. Snårkol. Ja, det kan alltid vara bra. Så fort man hittar kol eller järn så är det bra att plocka det.
Jag har en fladdermus, men vi spelar väl inte med monster? Är den farlig? Det är ingen fara, Alice. Nej, den kom nära. Nej, den är inte farlig. De är inte farliga. Den är inte farlig. Den gör ingenting. Du behöver inte vara rädd. Det är som fiskarna i vattnet. Den gör ingenting. Ja, men det var för att jag tror att jag skrämde dig. Att jag sa, oj, där kommer jag trodde att vi inte hade monster, men det var ju inget monster. Här nere är ju lava. Ja. Så om du ser en fladdermus i spelet så behöver du inte vara rädd. De är inte farliga. Där har vi järn också. Jag vet inte varför jag skrattar. Jag tänker på olämpliga YouTube-videos och liksom sådana grejer. Ja, ska vi hugga oss ut ur rummet? Vi sätter upp en fackla här först, va? Och så hugger vi ner här och hoppas att vi hamnar någonstans. Eller ska vi gå tillbaka till lavan och se åt andra hållet? Det kan vi göra. Det var väl något mer åt det hållet också. Jobbigt bara att simma motströms. Är det sånt man får göra? Nej, det fanns inget mer där. Eller? Här var som ett litet rum bakom vattenfallet. Där är vattenfallet. Jag ska gå tillbaka ner till där vi var och gräva. Vad är det här då? Liten hylla. Nej, vi går tillbaka ner då. Fortsätter gräva ner här då. Det är ju det att när man gräver ner sig i Minecraft så hittar man ofta hemliga rum som ligger bakom stenar och sånt. Ja, men man vet liksom aldrig på förhand. Hoppas vi hittar mer diamant så att vi kan göra diamanthacka. Då går det verkligen snabbt. Där hittar vi järn. Jag vet. Så. Facklan. Jag har inte glömt den. Nu när vi har fixat ett utrymme här så tänkte jag att vi gör en liten station här bara. Med arbetsbänk och sånt. En sån. Ska vi ha. Oj, jag skulle inte kasta den. Och så ska vi ha en sån. Ställer vi den där. Och sen när vi ändå är här så har vi en massa kol. Och vi har massa andra grejer också som vi inte behöver. Så att jag gör så här helt enkelt att jag slänger in dem där. Och så har vi ju den här. Så att vi fixar lite mer järn när vi ändå är här. Och då blir vi, på det sättet blir vi också av med lite grejer så att vi inte går och bär på allting. Så det är bra att hela tiden använda sina saker så att man inte.
Står där med nävarna fulla med massa jox. Det ska jag göra. Så. Upp hit. Var det något särskilt här eller? Lite ljusare sten var det här. Ha? Ja, det är nog mamma som är i möte. Asså. Det är han som hugger som pratar. Fackla, jag vet. Nej, vi får hämta lite mer järn så att vi har mer verktyg när vi väl behöver det. Var det här eller? Det var ju här vi grävde förut. Visst, vi kan gräva. Åh nej, hackan gick sönder. Jag hörde också det nu. Vad var det för något? Är det en kossa som står utanför här? Spelmusiken som låter så där. Jag hör också någonting. Vad är det som låter? Är det mamma som sitter i möte? Där är något grönt. Ska se vad det var. Smaragd. Var det? Nej, det var mycket gräva här. Vi kommer ingen vart direkt. Ska vi fortsätta gräva här eller ska vi gå vidare? Jaha, vart ska vi gå då? Ska vi gå tillbaka upp? Vidare ner här. Ska vi hugga oss uppåt? Men vi kom ju härifrån. Ska vi gå tillbaka hit upp? Då ska jag bara ta allt järn med mig här. Ja, vi ska spara på vårt bränsle. Så tar vi med oss arbetsbänken. Vi tar också med oss den. Så. Och så ser vi vad vi hittar här uppe då. Ska vi försöka gräva oss mot lavan? Titta, här är ju järn som vi har missat. Ja.
passa oss. Oops. Kommer lavan. Jag tänker att vi är inte så djupt nere. Så det måste finnas någonting bortom lavan liksom. Eller måste och måste. Fackla 1,4. Är det en radiostation? Brumpruttar. Vad är det för något? Vad gör du? Ska se. Försök att inte gunga på solen så att du inte ramlar bakåt där. Det kan vara farligt. Det kan rent vara livsfarligt. Lera av något slag. Bank, bank, bank. Bankklockorna slår. Som det är så mycket lera så tänker jag bara kolla om. Finns något bara, det som går så snabbt att gräva i sånt här. Så tänkte jag bara kolla lite. Kolla vad då? Kolla efter bättre tider. Sen skulle vi också ha. Ska du ha mandarin? Men du, då måste jag ju stänga av inspelningen. Ska jag göra det? Ja, vänta lite då. Jag ska bara. Jag gör så här att jag smälter ner lite järn medan jag hämtar en mandarin.